Namnet Vita havet kommer ifrån det gamla slottet som brann 1697. Därför att det fanns ett kapell som Johan III:s fru Katarina Jagellonica lät bygga. Som hade marmor på alla väggar. Vilket gjorde att det rätt så snabbt fick namnet Vita havet. Och namnet Vita havet tog man med sig naturligtvis när den nya balsalen invigdes på 1840-talet. Det fanns under den tiden en stor vilja att ha enkelheten, men det skulle ändå vara en stor färgprakt. Och det kan vi se på väggfälten här. Det finns lapis lazuli blått, det finns rosa, det finns beige partier, det finns gult. Det är en enorm färgsprakande kulör som är satt i den här salen. Och det är därför att det skulle vara just en praktsal som skulle vara till för fest. Vita havet har varit utsatt för mycket luftföroreningar som kommer från den staden som finns runt omkring oss, nämligen Stockholm. Det fanns faktiskt redan på 1800-talet stora problem med det här i och med att man hade ångbåtstrafik som gick och sotade ner. Men sen idag har vi även annan infiltration av biltrafiken och liknande. Tillsammans med Statens fastighetsverk bedömde vi att det var viktigt att starta detta reningsarbete. Eftersom många av de värden som fanns här 1840 faktiskt hade förlorats. Vi står ganska högt uppe nu. Det är 6,5 meter ovanför golv. Här har vi då en förgylld ornamentik. Och den är gjord av gips. Det ser man ju här. Här är det avslaget. Så ser man att den är gjord av gips. Och så är den ju förgylld. Förmodligen med någon slagmetall. Så man får vara lite försiktig när man gör rent den. Och som man ser här så är det ganska dammigt. Och på den här höjden så städar man ju inte speciellt ofta. Så då börjar jag med att damma av lite grann. Sådär. Och här dammsuger man ju in det så att inte det flyger omkring. Och resten av smutsen som syns, den är bunden till den här slagmetallen. Så att då får man ha lite fukt. Och här är en bomullstuss som jag har doppat i vatten och några droppar diskmedel. Och så rollar jag lite försiktigt över ytan för att lösa upp smutsen. Här har vi gjort rent och här har vi inte gjort rent. Och då ser man att det är en ganska stor skillnad. Och vi har fått göra väldigt många tester faktiskt för att se vilken metod som fungerar bäst. Och det vi har kommit fram till det är att göra rent med suddgummi. Det är inte helt lätt, det är väldigt tungt och det är väldigt tidskrävande. Så man försöker ju prova ut nya metoder hela tiden som kanske är bättre än de andra och ser resultat och så vidare. Och det här är ju faktiskt en test av olika radergummin. Och se hur de känns och hur de är i handen och ja. Så då har jag egentligen provat så många mer, men de gick inte alls här. Så att det här är de som var de bästa utav de 20 jag testade. Den här smutsen består ju av sotpartiklar skulle jag vilja säga allra mest. De är lite feta och lite svåra att få bort. Så att suddgummi, det är en väldigt bra metod. Stuck och luster är en väldigt intressant teknik. Man kan ju få fram väldigt många olika mönster och färger och så. Och här har vi ju exempel på en vit stuck och luster. Och här har man ju valt en rosa då för att efterlikna stenen som ser ut så här. Idag används Vita havet för flera olika syften. Ett är faktiskt för allmänheten. Vi tycker det är väldigt viktigt att visa Vita havet för allmänheten i och med att det har sån djup kulturhistoria.